Man kan börja med att säga att Sverige är en liten öppen ekonomi. Vi är 0,7% av världens BNP ungefär, och vi är extremt beroende av vad som händer i den globala konjunkturen. Svensk industri exporterar ju absolut merparten av sina produkter utanför gränserna. Och det betyder att vi får ju in den globala konjunkturen över vår tröskel naturligtvis. Och då kan man säga att ända sedan finanskrisen så har den globala konjunkturen utvecklats väldigt svagt och väldigt hackigt i ett historiskt perspektiv. Optimistiska prognoser har kommit på skam gång på gång, och det är samma sak nu. Stora prognosmakare reviderar ner sin syn på vad som ska hända i omvärlden. Och det tror jag vi får vänja oss vid, att vi kommer fortsätta ha den utvecklingen. Och det är naturligtvis dåliga nyheter för svensk exportindustri. Och samtidigt då, eftersom hela industrin är så extremt beroende av att kunna sälja sina produkter utanför Sverige, så handlar ju det om konkurrenssituationen med andra länder. Att vi har en situation som gör att vi kan producera våra saker i Sverige till rimliga kostnader, så vi kan sälja det på en världsmarknad. Och går då ekonomin ner utanför Sverige, vi har ett dåligt ekonomiskt läge, så blir det ju ännu viktigare vilka priser vi har på arbetskraft i Sverige när vi ska producera våra produkter. Jobbar man med kollektivavtal så jobbar man med att förstärka företagens konkurrenskraft, och kostnadssidan är ju en som vi har diskuterat rätt flitigt här. Sen så för våra typer av företag är ju arbetstidsfrågan enormt väsentlig. Vi måste få till ett system där vi har mer kundorderstyrd arbetstid helt enkelt. Alltså det som är en stor skillnad inför den här avtalsrörelsen är ju bland annat den här så kallade LO-samordningen har brutit samman. Det finns ingen sån, så det är klart att det är någonting nytt. Men det som är allra viktigast i den här avtalsrörelsen, det är ju det här att vi tar hänsyn till företagets konkurrenskraft när vi ska förhandla fram en lönenivå. Det är jätteviktigt att det hamnar på rätt nivå så att våra medlemsföretag känner att det här kan vi klara av. För att annars hamnar vi på för hög nivå, då kommer våra företag att lägga ner verksamheter. De kommer flytta ut produktionen utomlands och vi kommer tappa arbetstillfällen i Sverige. Det handlar inte om bara några år Sverige har haft högre löneökningar, utan vi har haft det under ett antal år nu. Kopplat till en väsentligt lägre produktivitetsutveckling sedan åtminstone finanskrisen. Och det har påverkat konkurrenskraften som den tidigare gruppen var inne på. Det finns ett stort behov av att återställa det. Bakgrunden är, vi har ju ända egentligen sedan industriavtalet träffas legat ungefär 1% nominellt. Och det är ju då, alltså i själva siffran, över i euroområdet. Och vi har sedan 2008 då haft i princip ingen produktivitetsförbättring men väldigt höga reallönökningar. Och det gör ju att, och det inser jag, vi träffade Martin Linder som är ordförande för unionen igår, och han erkänner ju att reallöneökningar utan produktivitetsförbättringar, det är ohållbart. Så vi måste helt enkelt dra ner ordentligt, och arbetstagarna har alltså fått extremt höga reallöneökningar. Det är dags för att pausa detta och återställa konkurrenskraften, och det är det vi måste göra.